Min första kontakt med löpning var på en friidrottsdag i skolan när jag var 12 år. Och jag vann 60 meter och 200 meter. Och då kom Carina Söderman fram till mig i GKIK, ett års kvinnliga idrottsklubb, och frågade om jag ville börja träna friidrott. Och jag började pirra i kroppen och jag bara, ja det vill jag. Sprang till mina kompisar och klasskamrater efteråt och sa att jag ska börja friidrott. Mina mål framförallt i år och nu är ju att kvala till OS. Och det hoppas jag ju sker den 14 mars i Bern. Där det är ett specifikt kvallopp till OS. Jag vet att jag är i en sån fantastisk form. Jag kanske kan säga att jag aldrig varit i så här bra form. Jag har fått sån kontinuitet. Och förr kunde jag inte springa så mycket mer än 100 km i veckan. Men nu är jag uppe på 120-130 i lö. Och jag gör ju alternativ träning också. Det är fantastiskt god känsla att bara kunna och springa och ha en sån bra löpekonomi. Nu är vi inne och petar i detaljer. Och det är detaljer som kanske bara min coach ser, som är så van att se mig. Och försöker slipa till det extra för att kunna bara gå ut och verkligen OS-kvala. Och sen bygga upp mig igen inför för OS. Jag tvivlar inte på att jag har möjligheten att kvala och sen göra bra ifrån mig på OS. Så. Ja, det, jag njuter väldigt mycket nu att jag kan springa så mycket. Det är underbart. Ja, en maraton innebär ju självklart mer distans. Mycket större volym av kilometer. Och i maratonträning är det mer volym med tröskel. Och som vi har börjat göra subtröskel, så långsammare än vad tröskel är. För att kunna ha ännu mer fler kilometer i de högre farterna. Men ungefär 60% av min träning är lugn distans. Så därför det krävs ju bra skor. Verkligen för att klara av all den mängden som jag gör nu. Just nu så är jag väldigt nyfiken på Adidas Ultra Boost 21. Den har något som de andra skorna inte har haft tidigare, utan de är ju väldigt dämpade men med en väldigt skön känsla och väldigt smidiga, och du får mycket energi från skon, och det är ju riktigt gött när man inte och kör så mycket distans som jag gör. Så ja, det är en bra sko och jag hoppas på att få springa väldigt många fler kilometer i den.